Vi har en flygresa över till Sana på en timme och sen ska vi till Paris imorgon och kommer i tid man bitti och då hoppas vi att vi kan åka in till Paris för jag har en hel dag där. Göra yoghurt, sätta groddar, ta tillvara på grönsaker under långa perioder utan kylutrymmen. Det är massor med saker som har hänt, så det har varit mycket givande. Ja, det är härligt. Efter två dagar på resande fot, så mycket reminiscens och minnen som kommer tillbaka. Jag har aldrig sett det förr. Jag har bara sett det på typ så här över motorvägar och de där fackverken och så, men de trivs med. Det är ju trevliga djur alltså, så där som kan sitta där och leda grejer så, hissa, fira. Hissa! Fira! Stå! Stå i fallet! De är ju skatter, kan prata. Idag har vi varit i sigelsättning för halva dagen. Och då får man klättra upp i den här masten. Ja, det är många problem, man har bra grejer att koppla i. Man känner sig väldigt trygg. Man har alltid en fast. Mycket tackel och tåg. Och jag ska segla en månad i meningen med den här båten. Man får inte segla långt, man kan ha sjön på sjön i alla fall. Men om man får sig en chans så ska man ta den. 10 dagar ska vi upp här. 1255 mil. Så självklart hade det blåst från andra hållet nu så hade vi satt segel. Så en av grejerna vi ska göra nu efter den här praten är att vi brasar rärne för att minska luftmotstånd. Det är bara för att spara diesel och spara tid. Den stora barracuden kan glatt klippa en finger eller en hand. De har riktigt fula tänder. Vi är från Göteborgs universitet. Och vi antar då att den här barracudan har fått med strömmen eftersom den gillar starka strömmar. Och barracuder kan ju bli väldigt stora, upp till 1,60. De kan ta relativt stora byten jämfört med sin storlek då. Det ser man just att den har väldigt stora och kraftiga tänder. Vi hade en kille som heter Dennis Östlund. Han utrustade en expedition till Röda havet. Han köpte en gammal fiskebåt, han och några kompisar och stack ner. Och de hamnade vid tillfälle i ett barracudastim. Och gjorde man det så sa man då att det var rena döden för att de blev uppätade på direkten. Men de samlade lugnt och stilla bland ett jättestim med stora barracuder. Och det fungerade faktiskt. De klarade sig allihopa. Förmodligen inte farliga.